informationspassagerare som ska åka med Lufthansa 809 till Frankfurt. Om cirka 5 minuter kommer börja vår del. Och då kommer vi hälsa våra priority boarding välkomna ombord först. Det vill säga One Circle, Centers, snarare än Go Members. Detta cirka om 5 minuter. Good morning, Swedish passenger with Lufthansa 809 bound for Frankfurt. In about 5 minutes, we will welcome